Hej på er och välkomna till en mukbang. Idag sitter jag här med lite sushi. Och med Carl. Och med Carl som inte vill vara med. Jag sitter här. Ja, och kommer smaska i bakgrunden. Jag ska fatta vad konstigt att vi sitter och käkar fast på olika platser. Det känns jättekonstigt. Ja, ja. Ni får like den här videon om ni vill ha med Carl i en mukbang. Då ska vi se här, ni har fått ställa frågor som vanligt. Och så ska vi bara äta lite, göra en liten mukbang. Första frågan, känner du att du just nu är på en bra plats i livet? Och, jag rapar det första jag gör. Det tycker jag absolut att jag är. Jag känner just nu att jag är ganska, och nej jag har inte min förlovningsring på mig, de kommer tro att vi har gjort slut. Oh, nej. Jag har nu börjat med ett mål att gå 9 000 till 10 000 steg om dagen. Och alltså hittills, det började med typ denna veckan. Och jag har märkt, eller jag har verkligen märkt skillnad. Jag känner mig pigg och glad. Också så har jag faktiskt slutat med energidryck. Alltså vad är det som pågår? Jag och min PK. It's not a thing anymore. Alltså jag är på dag, jag slutade i söndags. Och nu är det lördag. Så att snart en vecka. Okej. Okay. Ja. Så det är faktiskt ett skitstort steg för mig. För jag känner bara, alltså jag kan inte lägga pengar på det här. Jag kan inte, alltså man blir ju inte pigg av det. Utan jag bara dricker det för att vakna typ. Fast jag vaknar ju inte, så jag är bara trött. Och sen har jag ju då börjat gå mer. Och alltså det är jättemysigt. Jag ser fram emot att gå ut och gå sen. Vill du gå ut och gå med mig, Carl? Men jag, du har alltid hatat att gå ut och gå. Jag vet, men nu gillar jag det. Det är faktiskt väldigt mysigt. Men det är faktiskt roligt för att under alla år har Carl velat gå ut och gå med mig. Men jag har inte velat gå ut och gå. Något som är väldigt stort. Det är att jag ska sänka min, jag spottar också. Av all excitement. Nej, men jag ska sänka min medicin. Nu. Ska påbörja en sån process. Så det ska bli spännande. Jag ska hämta ut min lägre dos. Och sen ska jag denna gången trappa ner under en längre period. Så att nu ska jag prova det igen. Se. Någon helt annan random fråga. Vad tycker du om dina hoka, jag tror man uttalar dem så, hoka löparskor? Och jag älskar dem. Jag gjorde lite sån här spring med mig videos på TikTok. Nu har jag inte sprungit så mycket det senaste. För jag har haft lite så här ont i benen, jag kan inte beskriva det, men det är typ i underbenet, smalbenet. Ja, men de är jättesköna och lättviktiga liksom. Så de är väldigt trevliga att gå i också. Nej, men jag skulle verkligen rekommendera dem om man hittar dem typ. Jag får med att jag köpte dem kanske för lite, jag tror det var någon rea eller någonting, jag minns inte. Men de är väldigt värda pengarna, minns han. Favoritgymövning. Just nu är en period där jag hatar att träna ben, jag tycker det är så jobbigt. Alltså min hatövning är squats, alltså med en sån här grej. Hatar det mer än allt. Det är så jobbigt och jag är så dålig på det. Vad jag älskar att göra på gymmet är just nu typ överkropp. Jag älskar att göra överkropp. Jag har ju två olika pass överkropp. Ett där det är armar och axlar typ. Och ett som är bröst och rygg. Tror jag det. Ja, så att det, nu får jag massa. Nu är det många som vill prata med mig, men jag vill inte prata. Nej, så att det är just nu. Men alltså, vad händer? Är planen att ha kvar Meffe för alltid eller sälja och köpa ny när du känner dig klar? Jag är ju ingen tävlingsryttare utan jag är bara hobbyryttare. Så att därför blir man ju aldrig liksom klar med en häst på det sättet. När man, men typ såhär när man ska gå upp i högre klasser och inte kan rida den ponnyn längre och sådana här saker. Måste gå över till stor häst. Det existerar ju inte för mig för att jag tävlar inte. Så att jag kommer ju ha Memphis så länge jag vill ha häst egentligen. Och så länge han är kry. Jag har ingen plan på att ha någon annan häst, för det är Memphis jag vill ha. Och det var ju liksom det, att det var inte ens plan att jag skulle skaffa häst. Men jag blev ju totalt förälskad i Memphis. Och när de tidigare ägarna började prata om att sälja honom, så blev det så här att
nej, jag kan inte släppa honom. Jag var ju verkligen så här, det här är min häst. Det har inte funnits en annan häst som jag har fastnat så bra för. Och klickat med. Typ så här, Boppan, min tidigare C-pony som jag och min syster hade tillsammans. De klickade ju mer än vad jag och Boppan gjorde. Hon har fortfarande kvar Boppan och har haft henne i 10 år nu. Liksom, det är helt sjukt. Nej, så att... Men finns i min polle. Och han kommer jag ha så länge jag vill och kan ha häst. Helt enkelt. Alltså jag tänker typ alltså tills... Ja men när jag skaffar barn. Alltså så långt fram tänker jag. Om jag då skaffar barn i framtiden. Då kanske jag... Ja men kanske har någon som har hand om honom mer än jag. Ja men typ någon medryttare eller fodervärd. Men det är ju verkligen långt i framtiden. Min favorit sushi just nu. Grejen är att jag gillar bara en sushi. Och det är den här. Det är crunchy maki. Och det är en rulle med lax, crab stick, gurka och typ lite sås. Skitgod. Och den är ju lagad också så att den är inte rå. Jag har inte kommit till det här med rå lax och sånt här. Och sen så har de också sumo bowls som är skitgoda. Och då tar jag med kyckling. Några planer för sommaren. Planer är att jag ser fram emot att åka ut med båten igen. Alltså jag älskar ju båten. Båtdagar. Det är två liksom sitsar som man kan ligga ner i båten och inte behöver... Hoppa ut på någon klippa eller någonting. Så kan man bara ligga där och guppa. Och lyssna på podd och musik. Alltså jag saknar så mycket. Och speciellt nu när solen kommer ut. Då blir man så här. Åh, vad man längtar tills det. Och sen också. Vi har ju nu börjat prata lite om. Så här, om vi ska åka någonstans i sommar. För att det passar ju egentligen bäst för mig. Att åka på sommaren. Någon vecka. I och med att jag har en häst. Och när han då går på sommarbete. Så är det mindre jobb. Liksom. Än om man skulle åka. Någon annan gång. Så då, ja. Jag vill väldigt gärna åka någonstans. I sommar. Skriv vart vi ska åka. Ja, var, vi kan liksom inte säga. Vart ska man åka? Vi vill åka någonstans i Europa, va? Ja. I Europa och varmt. Och strand. Vi vill inte ha så här med typ Kroatien. För det är liksom... Det är stenstränder. Vi vill inte ha det. Det kan man ta framöver när man har provat på annat. Är Hogwarts Legacy värt pengarna? Och ja, ja, ja. Alltså jag älskar det. Sen har jag inte haft lika mycket tid att spela som Carl. Han är på level typ 31. Jag är på level 27 tror jag. Men alltså det är så bra spel. Älskar det. Och alltså jag har ju verkligen väntat på det här spelet i så många år. Kommer du nu ska komma mak? Nej. Det är riktigt roligt där. Och det är så stor karta så det finns så mycket man kan utforska och göra och massa så här sidequests. Nej men alltså, älskar det. Eller hur Carl? Det är ett bra spel. Ja, det är bra. Det är väldigt bra. Tror du man träffar alla eller fel människor för en anledning med mera? Lite svårformulerad fråga men jag tror jag fattar vad du menar. Om man liksom, vad är anledningen till att man träffar människor... Som kanske inte är de snällaste. Finns det någon liksom anledning bakom det? Och det tror jag absolut. Alltså från egna erfarenheter att man träffar folk. Som det visar sig kanske inte är de bästa människorna för en. Men det, man lär sig så mycket av den relationen. Till framtida relationer. För man vet, ja men dels var liksom... Ja, vill du knäppa den eller? Nej men alltså man vet vad... Man värderar ju vänskap, vad man söker och inte söker. Man lär sig ens, alltså hur, ja, men hur man själv hanterar situationer. Och så här liksom. Så jag tror att verkligen att olika människor eller kapitel i ens liv utvecklar en som person. Och jag har ju tyvärr haft ganska mycket jobbigt sånt att jag har träffat fel människor. Men det har ju lärt mig att bli starkare i mig själv. Få lite mer skinn på näsan och stå upp för mig själv mer. Och alltså det är liksom när man kollar tillbaka från när jag var typ 15. Alltså jag vågade inte säga ett knyst om jag var ledsen eller någonting. Utan jag bara svalde allting. Men så kan man inte leva heller. Och bara bli nedtrampad hela tiden. Eller hur Carl, visst har jag blivit bra på att liksom säga från.
Ja, du är lärd från den bästa. nej men Kasper, nej. Det är så viktigt att stå upp för sig själv. Och det handlar inte om att vara en otrevlig människa när man säger ifrån. Utan man kan vara trevlig, men säga ifrån. Är det som solförmörkelse? Ja, det är jag verkligen. Eller vad heter mån? Vad heter det? Jag vet inte. Solförmörkelse, va? Har du lyssnat på Taylor's Midnight? Vad tyckte du i så fall? Och ja, alltså givetvis, jag älskar Taylor Swift. Det var min mest lyssnade artist förra året. Hon är ju helt magisk. Och när Midnight släpptes så, alltså jag lyssnade inte på något annat. Och typ fortfarande, alltså jag lyssnar inte på mycket utöver Taylor generellt. Och det albumet är så bra. Det går liksom på repeat i min bil. Det är så bara wholesome och bara vibe. Speciellt när det var liksom under vintern när det släpptes. Alltså det var verkligen så nice att bara köra i bilen och det typ snöade och man bara lyssnade på Taylor. Love it. En dröm hade ju varit att gå på Taylor Swift konsert. Det hade varit sinnessjukt fett. Hur får du alltid till en sån bra sminkbas? Vad är din hemlighet? Först och främst, tack så mycket. Vad snällt sagt. Jag skulle säga att det viktigaste är grunden innan man sminkar sig. Och då är ju hudvården väldigt viktigt. Återfuktande produkter. Men bara ett rent ansikte innan. Jag brukar ta typ en toner på en pad innan. Och sen ett serum. Idag använder jag ett C-vitaminserum. Men det skiftar lite. Men det kan vara ett C-vitamin. Det kan vara ett hyaluronic. Hur kan du inte uttala det? Hyaluronic acid. Ja, ni vet vad jag menar. Eller bara något så här hydrating serum. Och sen en hudkräm. Jag använder Veledas Skin Food Light just nu. En bra bas. Till innan man ska sminka sig. Så att det lägger sig fint. Vad är ditt bästa tips för att vänskaps- och kärleksrelationer ska hålla? Generellt tycker jag att det är så viktigt med tillit. Och att prioritera. Vill man ha kvar någon i sitt liv så måste man prioritera den människan. Och inte ta någon för givet. Att, ja men vi har en sån bra... Har den här varit i fokus nu hela tiden? Jag hoppas verkligen inte. Nej men liksom, ja men vi har alltid haft en bra relation. Jag vet att jag har den människan. Men ja, men nej. För att man måste fortfarande prioritera och visa att man uppskattar den människan. Liksom Carl och jag exempelvis. Vi har ju liksom så stabilt. Vi har varit tillsammans i 4 år. Men man kan inte bara slack och bara skita i att visa med små handlingar. För att då kommer den andra parten tröttna. Och det gäller ju liksom i vänskapsrelationer också. Prioritera varandra, ha tillit till varandra. Och var ärliga. Öppna och ärliga. Jag är väldigt... Jag har blivit väldigt rak de senaste 5 åren. Eller 4. Så jag träffar Carl. Nej men då har jag blivit rak. Och säger om det är någonting jag tycker är fel. Men liksom på ett trevligt sätt. Man behöver inte vara otrevlig när man framför någonting. Men bara liksom att man inte håller inne allting. För att det kommer bara sabba relationen. För att då lever man i någon fake vänskapsrelation eller kärleksrelation. Är det någonting som jag har blivit ledsen av, då säger jag det på en gång. För att inte ha det. Utan bara alla kort på borden liksom. Och det förväntar jag mig av motparten också. Att det är så viktigt att är det någonting de upplever att jag har sagt eller gjort eller något som de tänker på generellt, säg det till mig. Ta inte distans från mig och ignorera mig. Bara säg det till mig. Och så löser vi det därifrån. För man måste också... är det en, liksom, en relation som är värdefull för en, så måste man gå in med uppfattningen att den andra parten aldrig kommer med dålig baktanke, eller vad man ska säga. Alltså att de säger någonting med illvilja. För att man måste ju prata för att bibehålla en relation. Så är det. Hjälp, alltså jag borde typ bli psykolog. Vad tycker du, Carl? Vad önskar du att någon sa till dig när du var yngre? Att du är värdefull.
att du skulle investera på Apple. Ja. Nej, men den här stormen du är i nu, att det är typ skoltid, den kommer pass, vad säger man, den kommer åka vidare, vad heter det, ni förstår vad jag menar. Och du kommer vara så ett peace i dig själv och ha så fantastiska människor runt dig. Du kanske inte tror det nu för att du inte har några vänner, men det kommer finnas så många människor som kommer vilja vara med dig och som kommer älska dig. Har du alltid varit en kattmänniska? Funderat på att skaffa hund? Grejen är att vi har ju en hund i min familj som vi skaffade när jag var, jag vet inte vad jag kunde ha varit, 15 kanske. Och så här, hon är ju söt, jag gillar ju henne och hundar. Tanken om en hund är ju väldigt trevligt, de är söta. Men jag har aldrig varit en hundmänniska. Jag har inte det, jag har alltid varit kattmänniska. Alltid dragit till våra katter med en hund. Alltså, en hund, det känns bara så mycket jobb. Gå ut hela tiden. Katterna, de bara sköter sig. De bara går och bajsar när de börjar bajsa. Som Klasper nu. Jag behöver inte gå ut med honom. För att han ska skita liksom. De äter och dricker och sköter sig. Och de är gosiga och de luktar parfym. Hundar bara luktar äckligt i käften, ärligt talat. Det är inte härligt. Och de typ rullar sig i bajs. Alltså våran familjehund käkar kattbajs. Alltså rensar kattlådan. Och sen ska den upp i käften och slicka. Alltså, Kasper, det är väl äckligt va? Carl, ja. Vill du ha min sista bit? Ja. Du får den om du kommer hit. Då äter jag upp den. Nej. Sushi är någonting man inte kan äta med killar för att de blir ju inte mätta. Vill du ha det i sås? Här får du sås. Och du har massa wasabi nu på. Jag tyckte att vi hade ett bra samtal idag. Kul. Och ni får som sagt gilla den här videon om ni vill ha med Carl på en mukbang. Nej, ingen mukbang. Jo, men om vi säger hur många likes? 10 000. Jag vet inte hur många likes. Nej, jag kollar inte på likes. Men alltså, för Carl han drar sig lite för att vara med i mukbang. Han tycker det är kul att vara med typ så här när vi testar grejer och sånt. Så att då krävs det lite av er om ni vill ha med honom och svara på frågan. Okej, okay, ska vi säga 10? Vi säger så hörni. Så förmodligen blir det inte det. Så kan vi prova godis eller något någon gång. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni får en jättefin helg. För att det är faktiskt lördag idag. Ja, ni får det jättebra tills vi hörs nästa gång helt enkelt. Hejdå! Hejdå! Och du är snäll och artig Carl!